4407, statistiken i tabellen är hämtad från Österrike politiska institutet. Okay, det är riktigt statistik. Eh, de har källan. Den visar BNP och uh, koldioxidutsläpp i ett antal länder för 2007. Så ni ser där. Vi skulle rita den. Vi okay. skulle rita BNP. Eh,

2000. Nej, det var. Aha, ni ser inte min. <laughs> ni ser inte min. Eh, Själv. Förlåt. Eh, 32 000. 50 000. 400. Och sen 47 000. Ska jag röppta det här så att ni ser. 9900.

0,219 och sen ska vi ta eh, två variabel. Nej, hey, exit. Skulle vi kalka, nej eh, graf är det. Graf är. Som ni ser nu, att det finns positiv korrelation, den sticker ut lite för mycket. Men när man följer den här grafen så ser vi att Dom är, nära. Dom är nära också. Det är bara den här, vad är det? Eh, vad blir den här med då? Och hög. 55 Qatar. Jättehög. 66 000 och precis. Ja. Och Luxemburg som är lite för mycket, men låg ändå. 23. Det är bara Qatar som sticker ut. Så so, RIT-AB, uh, finns det någon korrelation mellan BNP och koldioxidutsläpp? Ja, det finns positiv korrelation. Finns det ett orsakssamband? Eh, ja, det kan jag säga. Om man tittar på den här nu då, eh, tabellen så vi ser att om man är rik så slipper man mer därför att man har mer råd för att uh, man har råd till uh, bilar andra grejer. Så har man högre standard i ja, liv, livs, Ja, högre standard då eh, i livet. Så har man bilar, två bilar kanske. Om vi tittar på Tanzania, det är bara eh, det är en eh, fattig land, Fattigt land. Så de har bara 0,2 utsläpp, så det betyder de flesta här åker buss eller med fot eller eh, cyklar. Eller Så det finns, eh, som ni ser, hoppas att ni inte ni är störda med det. Eh, ja, det finns ursakssammanhang.